Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag håller på att göra frukost. Jag har legat och chillat i sängen i typ 2 timmar nu. Klockan är 9. Alltså mina ögon. Alltså på tal om att pilla i ögonen och sånt där. När vi var på Maxi igår. Så var det en tant som gick och plockade annan typ frukt och grönsaker och sånt där. Alltså fort hon skulle öppna en plastpåse. Så slickade hon på sina fingrar och jag bara: mannen, vad gör du? Kommer corona i hela munnen? Basiller. Fy fan. Jag ska göra en uppdatering på min YouTube community. Och sen så har jag typ tänkt att jag ska, alltså så fort alltså jag har lagt upp någonting och så här eller andra saker som rör YouTube, så tror jag att jag ska uppdatera det på min Instagram. Jag har aldrig gjort det innan. Bara för, alltså jag vet inte, men jag tycker typ att det är typ pinsamt. Inte pinsamt, men jag vet inte. Jag har gått och funderat på det några dagar. Jag vet inte om jag vågar göra det. Men jag borde göra det för att det är bättre för ja, för att sprida mina videos. Och jag vill ju faktiskt att folk ska kolla på dem. Eftersom jag lägger ner mycket tid. Nu tror de att det är i sovrummet som det låter. Jag har stängt dörren på Sebbe ligger och sover. Kommer Selma riva stället? Det är inte i sovrummet. Nej. Det är inte pappa som möblerar om. Nej, men ja, vad sa jag? Ja, jag tror att jag kommer börja dela såna saker på min Instagram. Även typ så här. Typ om jag i någon vlogg. För ibland är det lite så här bara, men jag har typ inte gjort någonting. Jag vet inte vad jag ska prata om. Då kanske jag kan skriva upp min Instagram bara, men är det någonting ni undrar? Och så kan jag ta upp det i en vlogg. Men det ska jag göra den här enkät, eller inte enkät. Lägga upp det här skitet. Dricka mitt kaffe, jag känner att jag behöver gå på toa. Inom typ 2 minuter. Alltså jag blir på riktigt galen. På alla jävla minneskort jag har. Alltså det kvittar vilka jag köper. Alltså. De kliddar alltid. Jag får upp så här fel på minneskortet. Och nu har jag stått och spelat in i typ 15 minuter. Sagt massa grejer. Och det bara försvinner. Nu vet jag knappt ens vad jag sagt. Jag tror att jag har sagt att jag. Jag har planerat en hel video som jag ska spela in imorgon. Jag har redigerat en vlogg som snart är färdig. Som jag ska fortsätta med nu. Jag har gjort hela min hudvårdsrutin. Sen ska jag äta lunch. Och sen tänker jag att jag ska ut och gå. Och sen så har jag pratat om att jag ska färga håret. Och jag har pratat om en hel jävla berättelse om det här. Så försvann. Jag har fått ett nytt beroende. Har du fått ett nytt beroende nu i Formby? Mm. Alltså är du 75 eller? Ja. Jag har börjat spela Formwheel på mobilen. Ja. Och, men vad säger du? Jag tror att jag har utvecklat ett beroende som kommer att sitta i nu i några månader. Ah. Precis som förra gången jag var arbetslös och var beroende av Rollercoaster Tycoon. Jag har inte kommit ifrån datorn idag. Men jag är färdig. Helt färdig med vloggen. Håller på att ladda upp den. Har börjat på en annan video att redigera. Plus kommit långt på Farmville. Så. Men vi ska göra mat nu. Oj vad kul. Vi har bytt batteri nu i laserpekaren. Så nu jävlar. Oj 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 oj. Nej. Jo. Alltså vi är sjuk i huvudet Selma. Jag har tvättat håret. Ska nu fixa det. Alltså jag har inte varit på jättemycket vlogghumör idag. Jag känner mig lite seg. Och sen så har jag typ spenderat hela dagen framför datorn. Jag har redigerat klart 3 videos. Laddat upp dem. Fixat med allting runt om det. Det känns ju väldigt bra att vara långt före på
redigeringen i alla fall. Så att jag nu de kommande dagarna som kommer kan fokusera på att vlogga och filma andra videos. Thinking of drowning in his blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie. Så. Klar. Alltså, mitt hår är så äckligt. Alltså, vi har i vår dusch, vårt munstycke. Det är inget tryck överhuvudtaget. Och mitt hår är väldigt tjockt. Så om jag lägger i shampoo och balsam och sånt här så måste jag alltså på riktigt stå och skölja håret i en halvtimme. För att det inte ska bli så här. Och idag var jag trött och ville få det snabbt gjort. Så jag stod inte i en halvtimme och sköljde håret. Och nu är mitt hår så här att det är helt fettigt här bak. Jävligt störigt faktiskt. Produkterna inte har blivit utsköljda ordentligt. Så jävla störigt. Jag tyckte ändå att jag stod länge ändå, men tydligen inte tillräckligt länge. Jag kommer bara visa framsidan av håret i videon imorgon, så det får väl vara skitsamma. Och så får jag duscha håret igen senare. Jag väntar ju på en hårfärg från Lyko, men det brukar alltid ta så jävla lång tid att få deras grejer, så... Ja, jag vet inte om jag kommer hinna få dem imorgon. Sen är det ju helg. God morgon. Fast det är typ inte bara mer. Klockan är 20:11. Håller just nu på att... vad fan är min sminkborste som jag använde innan? Jag håller just nu på att sminka mig. För idag ska jag spela in 2 videos. Alltså min sån här homemade från Elf är så jävla torr. Jag färgade ju ögonbrynen och de såg hemska ut. Men alltså färgen gick bort så extremt snabbt. Så nu ser det ändå okej ut igen. Jag ska ju göra någon skönhetsvideo lite då och då. För majoriteten av er, när ni fick rösta i enkäten, ville ha någon form av skönhetsvideo. Så jag tänker i någon av de videorna så ska jag visa hur jag fyller i mina ögonbryn. Alltså jag ångrar att jag tatuerade mina ögonbryn faktiskt. Det är inte det bästa jag gjort i livet. Jag vet inte vad det är för dag idag. Det är fredag. Det var ju nice. Det är Siri där ute. Och ser ni ont henne. Jag har även tänkt göra en video där jag visar er alla mina sminkfavoriter. Samtidigt som jag använder dem. Alltså igår. Jag kom på så himla många idéer. Och jag skrev ett helt jävla dokument med videoidéer. Plus att jag planerade hela... vad heter det? Hela april. Det känns jävligt bra. Så om det ser ut nu så har jag 20 videos planerade för april. Och om jag kommer på mer grejer så kommer det komma mer. Påskveckan, då när, ja, när det är påsk, så kommer det komma en video varje dag. Alltså jag älskar denna rogen. Det är egentligen en highlighter, men jag använder den i hela jävla ansiktet. Alltså jag vill verkligen alltså börja använda grejerna som jag har mer. Ja men typ så att jag sminkar mig varje dag och faktiskt använder grejerna som jag har. Så att jag skiftar lite mellan produkterna också. För som det ser ut nu så använder jag alltid samma grejer. Förutom om jag gör Instagram-videos. För då brukar jag försöka byta upp det lite. Någon mer som badar i setting spray. Det gör jag alltid. Har jag fått mina paket? Yes! Jag har fått mina paket. Vilket betyder att jag kommer kunna färga mitt hår helgen. Woop woop. Så, nu ska jag bara bestämma mig vad jag ska filma. Sätta upp allting. Och filma mina 2 videos. Jag har filmat färdigt nu. Ska jag plocka undan detta.
slänga allt godis. Så jag hällde upp allt påskgodis här i en skål som man kan gå och äta. Om man känner för det. I can hide what this is. Yeah, keep drowning in those blue eyes. And you can tell. Så, nu är det lite undanplockat. Gjorde det inte jättenoga för jag tänkte att jag ska städa lite sen. Nu ska jag bara byta om till en annan tröja. Och ska jag gå och hämta mina paket. Jag trodde att hela mitt smink typ hade runnit av för att jag hade runnit av för jag svettades jättemycket när jag var ute och gick. Alltså det var faktiskt riktigt varmt i solen. Men ja, det är kvar. Det ser bra ut så det är skönt. Jag håller på att värma lite lunch som jag ska äta rester från igår. Jag snackade med Hebbe i telefon ganska länge så han har blivit hungrig och klockan är snart 3. Siri blev skitare när jag var där inne och väckte tvätten. För jag väckte henne. Smula inte. Det smular jättemycket. Det är jättefint väder. Alltså jag vet inte riktigt när vi har... Jag tror vi har sol på balkongen på morgonen. Nu ska jag kolla på den här videon. Och spela lite Farmville. Och dricka påskmust och chilla. Maybe one or two days more and then I'll be dirty. You know, they look absolutely disgusting, but yeah. Nu har vi precis lekt med Lars och pekaren med dem. Så jävla söta. Helt sjukt. Hej Siri. Sima. Jag sitter och funderar på om jag ska färga mitt hår idag. Eller om jag ska vänta till imorgon. Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag tror nog jag gör det idag. Alltså jag har verkligen ingenting att göra precis. Jag... Ja. Alltså jag... Jag har gjort allting jag behöver göra idag. Alltså jag tycker verkligen inte om att ha smink när jag har glasögon. Det känns så äckligt här. Alltså runt näsan. För liksom, ja men alltså om ni ser om jag tar av här så är det helt så alltså jag har sån fobi mot alltså smink på typ händer, på kläder, på andra ytor än ansiktet. Så typ så här, när jag tänker mig att det kommer typ smink här och så, alltså jag tycker det är så äckligt. Alltså det är därför jag typ alltid har linser när jag sminkar mig, för att jag tycker verkligen inte om att ha smink när jag har glasögon. Men jag, alltså jag har så jobbig situation för att jag... Alltså det som är mest fel med mina ögon, det är att jag... Alltså jag tål inte ljus. Jag har något grovt brytningsfel i ögonen. Så när jag har linser så ser inte jag särskilt bra, för att linserna kan inte ta bort... typ det här brytningsfelet lika mycket som glasögonen kan. Så när jag har glasögon så är det ändå helt okej. Men när jag har linser, alltså de kan inte alls ta bort det problemet. Så att jag ser inte särskilt bra med linser. Och det värsta är alltså när det är mörkt. För om det är mörkt, till exempel om jag kör bil och det är mörkt. Och självklart finns det lampor, för alla bilar har lampor. Alltså jag ser ingenting typ. Nej, alltså även fast jag har glasögon. Alltså jag är typ helt blind. Liksom jag ser dåligt också så här. Jag ser liksom suddigt. Men det är inte så farligt. Utan det är mest det här med ljuset. Alltså mina ögon tål inte ljus överhuvudtaget. Jag vet liksom inte. Ska man göra något åt det eller? För jag har liksom bara varit hos optiker. Jag vet inte om man kanske ska kolla upp det. För det kanske inte är så normalt att ha det så. Alltså jag vill typ färga håret.
idag, men samtidigt inte. Jag vet inte om jag orkar. Det tar så jävla lång tid. Ja, detta var effektivt, så kan man för det hållet. Alltså jag är på riktigt rädd att det ska bli jättefult. Fast jag känner ju mest att det kan typ inte bli fulare än vad det är just nu. Det är så tråkigt att ha fult hår. Det är liksom, alltså håret syns ju så mycket. Men grejen är det att med färghåret så kan jag inte vlogga mer. För denna vloggen kommer upp innan min hårfärgsvideo. Och jag vill att det ska bli en liten överraskning. Liksom resten av mitt hår har blivit i så himla bra kvalitet. Alltså jag hade ju förstått mitt hår totalt ett tag. Alltså det bröts av konstant. Det var helt sönderfärgat, helt sönderblekt. För något år sedan hade jag ju typ så här kort hår. Jag fick klippa av det så mycket för alltså det var helt förstört. Det har blivit jättelångt. Eller jättelångt, men jag tycker det är långt. Och typ så här, det har kommit som en chock för jag har inte tänkt på det. Men helt plötsligt bara en dag så var det bara långt. Och det är så bra kvalitet, det är mjukt. Alltså jag har till och med fått det här problemet som jag aldrig någonsin har haft. Mina lockar i håret har alltid hållit. Eftersom jag har haft liksom svint och hår. Så vad man än gjorde så blev håret så som jag ville. Men nu när jag lockar mitt hår så lockar jag det. Det går typ 10 minuter. Sen har jag ingen lockar i håret mer. Det är ingenting att greppa tag i. Det är bara bu. Men jag har köpt saltvattenspray. Så jag ska prova det nästa gång jag ska locka håret. Och se om det hjälper. Hejsan. Här är min finaste lilla mise. Selma. Oj, men Selma hoppar här istället. Ja, duktig. Nej, men jag är väldigt glad för mitt hår just nu. Att det liksom verkligen har återhämtat sig. Och alltså sen jag klippte den här väldigt korta frisyren. Alltså jag ska visa er. Jag orkar inte hålla på att klippa in bilder senare i redigeringen. Så jag tänker jag visa er direkt här på mobilen. För jag har gamla bilder. Ja, men ni kan se då. Där är det ganska kort. Även här syns det. Kort, kort. Men ja, ni kan se. Det är ju väldigt kort jämfört med hur det ser ut nu. 2016. Så det är ju 4 år sedan. Och under de här 4 åren så har jag liksom hela tiden klippt håret kort. Så liksom under tiden så har det typ bara blivit kortare och kortare. För att jag har försökt att klippa bort det skadade samtidigt som jag ändå har fortsatt att färga det och så här. Men alltså typ de senaste 2 åren så har jag inte gjort särskilt mycket med mitt hår. Här var det också ganska kort. Och det var här i den här resan jag höll på att bli mer ljushårig. Från mörkt till ljusare. För att jag ville vara blond på studenten. Men det lyckades jag inte riktigt med. Här är jag ju mer ljushårig än vad jag var på förebilden. Så jag var ändå hos frisören ganska ofta och ljusade upp lite. I taget. Alltså mitt hår på balen. Ja. Det var ju lite ljusare men det var inte. Alltså jag hade velat vara mer ljushårig men. Det var inte direkt möjligt. Jag var ju inte så jätteblond på min student. Ja. Utan den snygga blonda färgen fick jag senare. Här gjorde jag det själv. Alltså det ser ändå helt okej ut men alltså det är jävligt orange. Eller här innan var det också när jag hade blekt det själv. Här. Där började gul lägga ut lite. Så här hade jag varit hos frisören och fixat det ljus. Ni ser. Riktigt blond. Så ung jag ser ut. Här ser man det verkligen. Riktigt blond. Så här kall. Blond. Men det var snyggt. Men det är ganska svårt att att liksom hålla efter. Jag hade ingen frisör eftersom jag flyttade från Trelleborg. Det var ingen som kunde göra det snyggt längre. Så då bestämde jag mig senare för att färga det mörkt. Och då gjorde jag det hos en frisör i Ljungby för att jag tänkte nej men jag ska ta bra hand om mitt hår och inte färga det själv och bla bla bla. Eller jag färgade först själv och sen så vill jag
göra det liksom snyggt en gång för alla. Och bara jag går till en frisör och hon förstörde håret totalt. Eller förstörde inte, men hon färgade inte den i den färgen som jag ville ha. Och efter det var mitt hår kolsvart. Alltså det var lika svart som min tröja. Ja, alltså ni ser här. Det där är ju ingen annan färg än svart. Ja, alltså jag fortsatte ju färga det så mörkt. Alltså det är så sorgligt att sitta och titta på sådana här bilder för att jag var så jävla mycket snyggare för. Liksom jämför det där med det här. En downgrade. Alla andra har glow-ups. Jag har glow-downs. Men här, alltså då var det ju mörkt i botten och ljust i längderna. Det tyckte jag snyggt. Alltså det är typ något sånt jag vill ha. Här var när vi precis har fått Siri. Jävligt liten och söt. Nu fick ni en liten background story på mitt hår. För att jag är världens tråkigaste människa och inte kan skapa content. Och försöker göra content av gamla bilder och mitt hår. Jag vet inte riktigt. Jag har lite koll på... lite dålig koll på vad jag har filmat. Jag hoppas verkligen inte att videon blir alldeles för kort. För jag vill verkligen, alltså jag vet att ni tycker om lite längre vloggar. Så jag försöker verkligen göra längre vloggar. Men ibland är det lite svårt eftersom jag vloggar varje dag. Och det finns inte jättemycket att göra just nu. Så som situationen ser ut just nu. Så jag tycker det ibland är lite svårt att hitta saker att... ja, men att filma så att det ska bli intressant och så att det inte är exakt samma sak i varje vlogg. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den. Ni får jättegärna lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!